Hej och välkomna till en demonstration av cykelmontering plus av en standardcykel. Till det kommer du behöva följande verktyg. Och nu börjar vi med att sprätta upp kartongen. Cykeln är bromsad i framhjulet så det är lämpligt att lyfta lite i styret så att den rullar bättre. Och fäll ner stödet. Och av med plasten. Och så här ser den nya cykeln ut när den kommer hem. Och till att börja med så tar vi bort plasten här ifrån bromsen som gör att framhjulet är bromsat. Så cykeln står stadigt i kartongen. Nu behöver du ditt multiverktyg. Och så behöver du lossa på skruven rakt ovanifrån. Något varv bara. Sen vrider du styret så att det pekar åt rätt håll. Så rakt fram då. Och sen drar du åt. Och här kan du justera in då i den höjden du tycker är lämplig då. Och här drar man åt hårt. Så. Och i det här fallet så är cykeln helt färdig. Det du kan behöva göra själv det är att lossa skruvarna uppe på här så du kan justera styret i den ledden. Men det är ju bara en smaksak. Och även vid sadeln, så du kan höja och sänka sadeln. Sen är det färdigt att cykla. Lycka till nu med den nya cykeln.